Hallå allesammans och välkomna till Sparfilen, där vi idag ska utse spelet som har haft bäst musik det här året. Vinnaren i denna kategori är ingen mindre än FTL. Ben Prunty har komponerat ett lysande soundtrack som perfekt matchar atmosfären i det här spelet. De elektroniska musikstyckena är stundtals mörka och kusliga för att därefter blomma ut i behagliga melodier, och allt sammans har en konsekvent minimalistisk känsla. Att varje del av spelvärlden har ett eget tema som varieras utifrån situationen är också snyggt gjort. Vare sig den gör en otrygg och smått paranoid när man tar sig fram genom kosmos eller inspirerar till stordåd under striderna, så formar musiken i FTL upplevelsen till det bättre. Ben Prunty är kreativ men med en tät sammanhållen stil, och därför utser vi alltså musiken i FTL till årets bästa. På den hedervärda andra platsen så hittar vi Hotline Miami. Här är det ingen enskild artist som har skapat musiken, utan istället en brokig skara låtar som antingen handplockats eller skrivits specifikt för spelet. Resultatet av den färgsprakande blandningen är helt fantastisk, då musiken i Hotline Miami överväldigar den totalt redan innan man hoppat in i första nivån. De underliga beatsen gör spelaren snurrig, otrygg och förvirrad, men samtidigt blodtörstig. Ett sannoliken unikt soundtrack som det inte går att få nog av. I kategorin bäst musik så var det alltså FTL som tog hem vinsten med Hotline Miami som runner-up. Du får väldigt gärna kommentera och berätta vilket spel du tyckte hade bäst musik det här året. Och så får du såklart hålla dig uppdaterad på Sparfilen för framtida kategorier. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen. Hej då!